Hej och välkomna till Isländska för nybörjare. Ja, idag har vi Sofie med oss som så jag firar mig inom hos mig just nu. Ja, hon ska i alla fall lära sig isländska av Tina. Jag tar Honman. Hej Tina. Hej Tina. Kom inte så nära, det är obehagligt. Hej Sofie. Hej! Okej, hon är så rebellisk alternativ människa. Ja, okej. Och nu ska då Tina lära Sofie säga grattis på isländska. Först säger Tina det. Till Hamminge Mammalis. Säg det närmare. Säg det så. Tala om vad det heter. Var är den? Där. Till Hamminge Mammalis. Och nu ska Sofie säga det. Till Hammar. Till Hammalis. Vänta. Till Hamminge med Mammalis. Och allting är Till Hamminge Mammalis. Till Hamminge med Mammalis. Ja. okej, Sofie. Stora